Sven, spring! Spring! Vad var det där? Vargar! Vargar! Vad ska du göra? Jag ordnar det. Bara håll dig kvar och bli inte uppäten. Men jag vill hjälpa till! Nej! Varför inte? Jag litar inte på ditt omdöme. Ursäkta mig? Vem gifter sig med någon man precis träffat? Det är äkta kärlek! Wow! Ger honom inga order, hörru. Men! Det är mitt jobb! Hoppa, Sven!